Tjena, och nu var vi tillbaka med en domination på Terminal. Den kom till PS3 för ett tag sedan. Ja, det är fine. Det där är inte jag. Vänta. Jag ska bara hitta mig själv. Just nu är jag liksom inte med här. Det där tror jag är jag. Jo, det var jag. Nu är vi på mig. Är med mig. Och ja. Kör inte jag mitt ennet var öppen. Nej, tydligen inte. Fan, det här var ju en match i morse, tror jag. Ja, det var det. Fan, det var då jag blev in i helvetes förbannad på den där MK14. Eller MK46, menar jag. Alltså, jag är inte ny. Ny är på kanalen och jag är inte speciellt gammal. Eller ja, det var jag och en kompis som startade upp kanalen. Men jag har inte lagt ut så många videos. Utan från mig kommer ni nog mest också, jag får säga... Minecraft Farming Simulator 2011. Och sen, oj, ursäkta. Sen kommer vi nog också få se... vad heter det? Jag får se... Minecraft har sagt. Farming Simulator har sagt. Jo, det kommer väl ut typ någon Black Ops-video också. När jag och min kompis kör... Zombies, eller zombie på Black Ops, eller ja, det är bara han som kör. Han klarar sig till level 18, tror jag, eller nej, ni får kolla, helt enkelt. Jag har jag vet inte riktigt. Det är väl mest det ni kommer få se av mig faktiskt. MV3, Black Ops, Farming Simulator och Minecraft. Och de andra, de... Och ja, jag... just nu är jag typ Team Tactical, eller vad det heter. Vad det nu heter. Jag har ju Warnams, så att jag har typ om ni kollar på typ Silverspelar spel eller också Dilfens Gaming. Sen ser ni på deras klassar som de har gjort. Och jag har tagit en klass av dem. Resten har jag bara typ hittat på själv. Och jag har en sån där helikopter i klass. Ja, där man skjuter ner helikoptrarna. Och sen har jag en. En har jag till rushning. Och den använder jag mest i Capture the Flag och Demolition. Och lite på Domination. Och det är den klassen jag använder nu faktiskt. Jag vet inte varför jag bytte till MP9. Men jag tror inte att det kommer gå bra. Och ja, nu kommer min lillebror upp. Som du kan vara lite tystare. Ja.
Han har precis varit och tagit en dusch. Ja, den där snipern, den irriterar jag mig på ganska mycket. Och ja, han är inte så jävla bra på sniper heller. Och han är inte så dålig heller. Utan han är väl lagom. Tror jag. Just nu är jag prestige 5 och level 50 tror jag. 56 eller 57. 57. Okej. Kommer ladda upp några videos nu över veckan som går. Så kommer det i alla fall komma upp en eller två videos om dagen kanske. Jag vet inte riktigt. En eller två videos om dagen i alla fall. Ja. Ja. Jo, satans många kills jag fått. Jag tror i alla fall att jag typ får 14 och dör typ 16. Jag vet att jag missade han som satt där uppe. Jag hoppas på att jag typ får typ en HDPVR. Eller också så ska jag typ... Ja. Eller också ska jag typ få ett Evermedia Live eller vad det är. Ja, någonting sånt. Sen har jag en match till. Då kör jag med CM901 tror jag att det var. Ja. Ni får jättegärna prenumerera på oss. Vi behöver verkligen det. Vi satans. Jag blev biten av en blinding idag så att det gör lite ont. Och där blev jag Quick Draw Pro. Och på Rush, eller vi kan ta det sen tror jag. Att min lillebror får filma eller något. Ja. Ja, ni kan få se min... då får ni se mina klasser. Eller, så som jag vill ha dem. Eller, inte så som jag vill ha dem. Eller, jo, så som jag brukar vilja ha dem ju. Så att... Vi kan... jag kan berätta en sak som jag och min kompis gjorde igår. Vi lekte Ekurayama. Och då skulle min kompis räkna sig. Och vi sprang ut i stallet. Vi sprang och gick ut genom... dörren som hästarna går ut och in igenom. Och sen glömde vi bara att stänga dörren och ja, sen blev allting bara helt knäppt. Och sen skulle mamma gå ut med våran kära hund Diesel. Då sprang han ut på baksidan och då såg han att skulle mamma gå ut efter Diesel på baksidan efter att han sprang ut där och hon blev helt paff när det stod två hästar där. Och jag och hon bara sprang efter och sa Diesel, kom hit nu. Och sen ropte hon på mig och och hästarna de kom springandes emot mig och jag blev rädd så att men jag har inte så mycket mer att säga i just den här videon tror jag. Så att
Vi återkommer i en annan video. Ja, hej då mina vänner.